Jo, men hjärtligt välkomna till min kanal allihopa, ska ni vara. Hoppas allting är bra med er, mig är det inte lika bra nu. Vi har fortfarande lite ögoninflammation, men det börjar bli mycket bättre. Men vi kör igång med Tangles. Men innan vi gör det förresten så vill jag att ni ska gilla, prenumerera och slå på notisklockan. Tack. Och nu när ni har gjort det så kör vi igång med Tangles. Begins with an end and ends with a beginning. I was part of a team of 8 soldiers chosen to participate in a mysterious mission in an abandoned camp. On the first week of our arrival, I suffered a serious injury during training and fell into a coma. I fought death during that time and I couldn't remember anything except hearing my comrades fighting death on the other side. I would hear their screams from time to time, until silence filled the place. I had no idea how much time had passed during my coma. It is certainly not a short time. But my story didn't end there. It had just begun. Jajamän! Behind every hour lie hours. Klockan tickar på riktigt, fan nice. Snygg matta. There's a tear in the mattress. Det där känns oroväckande, men vi tar det sen. Vad är det här? To the friend of yesterday and the enemy of the future, Basil. I know you will read this letter after I have left you alone, but I have no other choice. I left the camp after learning the bitter truth, a truth you are yet to discover, one that will weigh heavy on your heart as the years pass. I was supposed to leave you here to die, but harsh reality shows me that it would happen, even if I tried. I feel awareness that pushes me to let you endure the pain. Yet I know you'll carry the burden of those events in your heart for years to come. I leave you this letter as a sign of what happened. You don't understand it now, but you'll surely understand later. I have no choice but to leave you here, in this dark island and this cursed camp. We will meet again, but in what manner? I don't understand. Nej, inte jag heller, så då är vi 3. Varför då? Då går vi väl ut här då. Tyst. Ingen aning. Hade det varit klart om jag kunde fått en ficklampa eller någonting. Aha! The rain suddenly stopped. Hi! Who is that guy? Vem? Shift. Is he crying? It must be the exit from this place. Vad fågel. Gate is closed. Jag ser det. I might be able to open it through the control room. Aha. I think the door is locked with a key card control device. But I doubt I'll be able to use it with the power outage. The power is completely out in this room. I think it can be fixed. Can look. I guess I need to search around to find useful item. Okay. Här kanske. Jajamän. Tyst med dig. Vem, vad, hur, varför, när? Tyst med sig. Okej. Det där kan ni läsa själva, ni som bryr er och bestämt vill.
Jag tror det tillhör historia, men... Ja. Men kan man komma in här på något sätt eller nej? Man måste leta upp en fuse. Där har vi någonting, ja. Vad är detta? Tape. This tape might be useful. Hur då? Kan man använda tape som en fuse eller? Visste jag väl att det inte går. Okej. Okay. Nu fixar vi det här med lite tape. Did it work? Haha. Yes. I need a key card. Det också. Kan jag gå in här nu då? Jag tror jag struntar i det här. Fast jag kanske måste gå in ändå. The steam is blocking my way. I need to find a way to stop the steam flow. Nej, det gick inte. Men hur stoppar jag steam då? Aha! Man kan gå in här också. Caution, yep. Det är någonting här man kan använda. Ja, vi kör samma sak här. Aha! I can plug a valve in here. Ska jag hitta en sån också? Haha! Nej, jag tror det var en fuse. Hallå? Men då går jag väl hit då? Det är den enda sättet. Nej, det var ju dumt. Det är som fiskar där. Door is chained. I need to find a tool to break it. Och finns det någonting här jag kan gå in och göra igen då? Where did this hanging corpse come from? Var kom du ifrån? Du var inte där innan. Tror jag. Nähe. Aha! Expect to find the guard's card in here. Nej, inte jag heller, men nu gjorde jag det. Stämmer. Eller gör helst inte det. Hi! Keycard. It's working. Haha! Vad är det här för något? Locker key. Ja, det blir samma här igen. Så. I guess the lever is useless with the unstable electricity. But I might find a way to keep the electricity stable. Okej. Inga problem. Något mer som har hänt här inne nu då? Nej, han hänger kvar där. Aha! Aha! Bolt cutter! Even time in this place suffocates in mystery. Jag kan se det. Another dead body. What is happening here? Vad är det som händer här nu då? Först den som hänger där som sover. Jaha! En till! The dead surround me from everywhere. Här var mörkare nu. I don't remember the fog being this thick. That's a bad sign. Ja, det är riktigt... Shh.
Det är inget bra tecken att det är så tyst och foggigt här. Hej. Okej. Chain has been broken. Fönster. Och så fortsätter du gå ner också, din flane truth. The closer I get to discovering the truth, the more mysterious it becomes. Oj, här var text. Jag försöker till och med förstå vad som händer här, men inte ens jag förstår. Hej! Men inte längre ner. Varför? Kan jag välja att inte göra det? Hej! Nej. Oh. Där hänger någon mer. I think the body was recently hung. Och du tycker det är okej att bara gå ner här? I can't pull the lever. There's an electrical problem. Ja. Jag ska fixa. Kom in. Is someone knocking the door? Ja. Vilken dörr? Den här dörren. Är den här dörren? Eller är den här uppe? Hallå? Det känns lite mer fridfullt här nu, va? Nej, okej. Okay. Gör vi så här. Here we go. Så där. Där hörde jag någonting jag inte ville höra, tror jag. Kan jag gå in här i alla fall? Ta min... Jag tror det tillhör storyn, men... Skit i det, jag orkar inte just nu. Who is here? Inte jag! Hallå? Nu får ni sluta här. Tack. I have to go back to the control room. I think the lever is working now. Ja, det är bra, det gillar vi. Yes. Nej. Och det är bara att gå tillbaka dit.
hit bort. Måste jag gå ner hit igen? Tyst. Ja, det kan man lugnt säga att det var. Hallå. Hallå igen. Hallå? Antagligen håller det på att gå och bli helt crazy. This place drives me crazy. Jag med mig. Jag gillar inte det här alls. Oj! Nej, inte igen. Nej. Inte en gång till, tack. Is it safe for me to go out now? Wait a minute. Yeah, yeah, no. Okej! Tack så mycket för att ni kollade på den här videon och glöm inte att prenumerera, gilla och dela med vänner och följ mig på Instagram, på X och på Twitch. Länken finns i beskrivningen och kolla på föregående video jag gjorde här uppe och se en sneak peek på kommande video här nere. Kom här! Jag vill också ha vapen! Ysch! Uppanför, jag har...